Hej allihopa, det var Susanne här igen och välkomna till min YouTube-kanal. Är ni nya här? Hej, jag heter Susanne. Jag gör lite olika sorts videos, bland annat adventskalender-unboxings, även andra sorts unboxings, hauls, vloggar, pysselvideos, sångvideos, testarvideos, sminkvideos, recensioner med mera. Så låter det intressant så får ni jättegärna prenumerera på min kanal så skulle jag bli jätteglad. Och denna lördag, nu är det dags för en ny adventskalender-unboxing slash recension. Öppning. Och den kalendern som står på tur är den här. Fotbollskortskalendern. Den är in XL Premier League. För 2023. Eller ja, de räknar lite annorlunda. Det är som nästa säsong då. Men det är det här årets kalender så att säga. Och man får... jag har för mig att det är tre olika limited edition kort. Och sen resten är liksom... packs då. Jag tror att det är 6 stycken kort i varje pack. Inte helt säkert, men i alla fall. Och det här är väl typ 3 år som jag har den här. Jag hade den här förra året också och även 2021. Så att man öppnar den som en bok. Så här ser den ut in i tid. Det är en massa olika klubbmärken på bilderna, på luckorna. Och det här är en 24 dagars. Och den här köpte jag på Lekia. Den kostar 449 kronor här för mig. Men nu är det Black Weekend. Så att köper ni den under Black Weekend nu. Idag eller imorgon. Även igår då. Så kan ni få den här 25% rabatt på den. Så ja. För de har 25% rabatt på allting hela den här helgen på Lekia. Så att vi börjar med videon helt enkelt. Och jag har en korg där jag lägger produkten under videons gång. Och en pincett när det är såna här med traditionella luckor. Ifall luckorna är knepiga och sakerna inuti luckorna är svåra att få ut. Så att det skadar fingrarna. I slutet av videon kommer jag göra en sammanfattning och betygsätta mellan 1-5. Om jag kan rekommendera kalendern till er eller ej. Jag kommer nog i så fall öppna några packs i slutet så att jag kan göra sammanfattningen ordentligt först. Så som ni vet. Kanske inte kommer öppna alla packs men jag kan öppna några stycken sen. Vi börjar. Jag tror jag lägger den här på bordet. Jag tror det är enklast så för mig. Väckla ut den så här. Så. Okej. Nummer 1 är i längst upp till vänster hörnet. De här luckorna är lite knepiga för de har inga såna här flärpar som en del kalendrar har. Vänta lite. Hjälpa till lite här med pincetten. Där har vi ett pack då. Och de här packen. Det finns ju som 2 stycken Adrenalin XL olika packs. Så det här är inte de packen jag brukar köpa. Eller jag brukar köpa dem ibland. Men jag köper... Det är svårt att vara ut själva packet. Ett ögonblick här. Nu fick jag ut. Det var inte rätt att få ut det. Men i alla fall. Det var det första packet. Och alla packs. Ursäkta mig. Alla packs ser ut så här då. Ett ögonblick bara. Sorry, jag hade inte stängt av. Min handkalender. Det är ett av mina hjälpmedel som jag har. Så ursäkta för det. Då går vi vidare till lucka nummer 2. Den har vi på andra sidan här. Lite längre ner. Och det är något träd på den som bild på den luckan. Gud, det är lite knep att få upp de här luckorna. Jag ska se. Så. Som sagt, så kommer jag öppna några av packsen i slutet sen. Så gör jag när jag tycker det är enklast att göra så. Okej, lucka nummer 3. Har vi på andra sidan. Nedersta raden. Också ett pack då. Okej, varför är de så svåra att få ut? Lite frustrerande kanske. Ett ögonblick bara. Alltså, det här är inte roligt att man ska behöva straggla så här för att få ut.
ska så böja korten. Där. Gud. Ja, alla tags ser ju likadana ut på utsidan. Så. Fyra har vi längre upp på den andra sidan. Jag tycker inte om när kalenderna är svåra att öppna. Så. Och till pack. Så jag hoppas att det är bra kort. Genom alla de här packsen. Ja. Där. Mm. Oj. Nu kommer åt kameran. Eller mobilen. Okej, fem. Har vi fem då? Där. Fem har vi på andra sidan. I typ näst högsta raden. Till pack. Och som sagt, jag kommer nog inte öppna kanske alla packs. Men jag öppnar några stycken packs i slutet sen. Bara. Nummer sex. Jag har för mig att det inte bara är packs i den här, utan det är också några lösa limited edition kort. Det brukar vara så med det. Men gud, alltså de här luckorna är jätteknepiga att öppna. Herregud. Nu kommer det att ta tid bara för att det inte strugglar så mycket. Okej, okay. Ett till pack. Nummer sju. Den har vi på andra sidan. Till pack. Nu får vi tala om för mig sen i slutet om packen jag öppnar. Om det är någon bra spelare då som jag visar där då, eller inte. Jag har inte superbra koll på spelare från andra länder och sådär. Nummer åtta har vi här i nedre hörnet på andra sidan. Gud, den är svårt ut. Där. Nio. Den är på andra sidan på nedersta raden. Överstrån på andra sidan. Okay. Hittills har det bara varit patch. Jag har inte sett något limited edition kort ännu. 11. På andra sidan längst ner. Så. Här är ett annorlunda här. Så det här kanske kan vara direkt här. Ja, det här. Här är en sån här påse. Så den är utvunnen en limited edition kortet här. Eller ett och ett annat. Det kan jag öppna på en gång här. Vi luckar nummer 11. Ja. Och den spelaren. Vad heter han då? Kieran Trippier. Okej. Det var det första limited edition kortet då. Så det är väl två till tror jag. Här. Nu är vi snart halvvägs i kalendern. Nummer 12. Tretton. Hög upp här på andra sidan. 14. Andra hållet eller andra sidan. I näst längst upp raden. 15 är nog förmodligen på andra sektionerna. Ja. Man får hoppa lite fram och tillbaka som sagt. 15 är till sånt här pack. Korten inte böjde nu. 16 då. Den är förmodligen på andra sidan. Ja. Jag fram och tillbaka här.
Tur att man har redskap att öppna luckorna med så att man får lite hjälp där. 17, får hoppa fram och tillbaka som sagt. Andra sidan igen, vänster sidan. När det är på den sidan, då är det högra sidan. Till pack. Och då kommer man ha mer limited edition-kort snart också. Det var 17. 18. På högra sidan, ja. Näst längst ner var den. Till pack. Nitton är förmodligen på vänster sida. Ja. Näst högst upp raden. Nu är vi på slutet här. Tjugo. Ja, höger sida. Då har vi kvar 21, 22, 23 och 24. 21 har vi på vänster sida längst upp den översta raden. Till pack. Borde komma några fler edition snart här eftersom vi är på slutet. 22 är på höger sidan längst nedersta raden. Till pack. Och det var nog jättemånga LinkedIn edition-kort i den här kalendern. Ja, jag har just fått två lite kvar så. 23, vänster sida. Näst, längst ner så. Ett till pack. Uh, 24, julafton, längst upp på den här sidan. Det var inte många limited edition-kort man fick med här. Det bara var ett. Men gud, kan jag få öppna lite mer? Där. Och så har jag en golden baller också. Det är två speciella kort. Så jag kan ju... Ah, det är ett limited edition och ett golden baller. De är individuellt inpackade. Så jag ser om förpackningarna. Så de kan jag öppna nu. Lite snabbt. Golden baller. Ska vi se vad vi får på det då. Golden Baller är Ollie Watkins från England. Och sen det andra limited edition-kortet då i den luckan. Ja, det var en ganska bra avslut. Vita på julafton. Det är limited edition Mattias Jensen från Danmark. Där. Så att, ja, och det var Adrenaline Excel Premier League fotbollskorts och den ska lända 2023 öppnad. Och ja, jag ska öppna några packar. Jag kommer inte öppna alla packs, men kanske öppna 4-5 stycken kanske. Men vi har i alla fall 3 stycken liksom typ limited edition korta som kom med. Och sen är det då. Så det är 3 limited edition-kort och 21 packs då. Och jag tycker det är rätt bra. Kan jag ändå säga, fast jag inte har hunnit öppna någon packs än den här. Så jag ger ändå den här adventskalendern ändå 4 av 5. 4 av 5. Så jag kan absolut rekommendera den om ni gillar att samla på sånt här. Det finns ju både barn och vuxna som gillar sånt här. Så att ni kan ge det både till ett barn eller vuxen om ni vill ge det i present. Så att, men om ni ska ge till barn så ska de kanske vara åtminstone 4, 5, 6 år ungefär minst i alla fall tycker jag. Men ni får ju avgöra det själva, ni som har barn. Det är upp till er vad ni vill ge era barn så att säga. Men det är det jag rekommenderar liksom. Så vi tar och öppnar. Vi öppnar 4 packs då. Eller vi kan öppna 5 då. Vi får se vad det är i dem då. Helt enkelt. Förhoppningsvis är det bra kort. Ni får hjälpa mig lite grann i kommentarerna. Om det är bra spelare eller inte. I den första så har vi Jani Otto från Spanien. Vi har
Enzo Fernandez från Argentina tror jag. Vi har Ruben Dias från Portugal tror jag. Så bra på flaggorna. En Matheus Cunha från, jag vet inte vilket land det där är, men ja. Och sen Anthony Robinson från USA och Elia Adebao från England. Det var det första packet där. Okej, nästa pack innehåller Ethan Pinnock. Han är från Jamaica tror jag. Som sagt, jag är inte så bra på flaggor. Christopher Ayer från Norge. Ben Godfrey från England. Scott McKenna. Vet jag inte vad det här är för land. Men, ja. Jason Steele från England. Och Michael Abefmi från Irland tror jag. Sorry, jag är väldigt dålig på flaggor. Jag känner inte igen alla flaggor så bra. Så att, hoppas ni förstår. Jag förstår sig för det. Jag kan inte vara bra på allt. Så att, jag gör så gott jag kan. Okej, då har vi det tredje packet här som vi öppnar av. Då har vi klubbmärke från Newcastle United. Vi har Joao Palhinha. Jag kan inte ta hans efternamn för honom heller. Det var svårt att säga hans namn. Anthony Robinson, USA. Jag tror jag såg honom i ett annat pack där. Ja, i alla fall. Så jag vet inte om du vet kanske. George Baldock. Jag tror han är från Grekland kanske. Vet inte. Gissar jag på. Dominic Calvert-Lewin från England. Sista kortet i det här packet är Diogo Jota. Jag vet inte vad det är för land han kommer ifrån. Okej. Okay. Nu ska vi se. Nästa. Okej. Okay. Nu ska vi se. Nästa pack. Jack Grealish från England. Leandro Trossard från Tyskland. Tror jag från Tyskland i alla fall. Ja. Pascal Gross. Nej, det där kanske inte var Tyskland. Det kanske var Belgien kanske. Ja. Som sagt, jag är inte så bra på att känna igen flaggor. Julian Alvarez. Harry Maguire från England. Och det sista kortet i det här packet är David Brooks. Okej, då ska vi se. Och den är nästa. Okej, då ska vi se. Nästa pack så har vi Pascal Gross. Det känns som att det är en upprepning här. Tyckte jag så om ett annat pack. Manuel Benson. Scott Twine från England. Ivan. Jag kan inte uttala hans efternamn. Oj! Nu tappade jag kortet.
Emerson, ja, det är svårt att uttala hans efternamn. Sista kort i det här packet är Charlie Taylor från England. Jag kan öppna några till packs här i. Så ni får se. Om jag får se dem. Några i alla fall. Vad innehåller. Okej, nästa pack har vi Mohamed Salah. Tror man säger hans efternamn så i alla fall. Jared Bowen från England. Willie Bowley, jag tror från, han är från Irland tror jag. Gissar på. Det här namnet kan jag inte uttala riktigt. Elliot Anderson. Och Nathan Patterson från samma land från som den precis föregående. Jag är lite böjd här. Så vi kan. Så. Okej. Och så nästa pack är. Har Enzo Fernandez. Jag tror jag sätter dem. Känns som att det är lite dubbletter i vissa packs. Jag vet inte. Virgil van Dijk. Kanske man säger. Joakim Andersen från Danmark. Remo Froler från Sage. Thomas Partey, jag vet inte vilken land det här är, men ja. Och jag kan inte uttala hans efternamn riktigt, det var väldigt svårt att uttala. Så, men det är de packen jag kommer upp med i alla fall i den här videon nu. Så, ja. Men hoppas ni tyckte om den här videon och om ni gjorde det så tryck gärna tummen upp. Kommentera något snällt här nedanför. Tack så hemskt mycket för att ni tittade och glöm inte att sprid kärlek och inte hat. Och tryck gärna på notisklockan så får ni en notifikation varje gång när jag lägger upp en ny video på min YouTube-kanal. Så ni inte missar något roligt och intressant. Fortsätt gärna hålla avstånd till att det händer något ofta eller ta handsprit om det är möjligt att tvätta. Det tycker jag är fortfarande rätt viktigt. Jag har hört att de här viruset är igång igen så att ni kanske ska överväga att eventuellt bära munskydd också kanske och sådär när ni, om ni är nära människor och så men i alla fall och ni får gärna följa mig även på Instagram och TikTok. På Instagram uppdaterar jag varje dag, på TikTok uppdaterar jag varje vecka och här på YouTube uppdaterar jag också varje vecka. Om det här, den här videon inte blir allt för lång kanske jag gör en till och den ska ändra boxning idag. Annars blir det fler sådana nästa vecka. Syns på tisdag igen med en ny video. Glöm inte heller att ni är fantastiska, underbara, fina människor som jag älskar väldigt, väldigt mycket. Och jag uppskattar all kärlek och all stöd jag får från er såklart. Så syns snart igen helt enkelt. Hej då!